Text. Krisberedskap genom upphandling. Att göra skillnad som beslutsfattare. Vi vet inte vad nästa kris blir, men vi vet att du som är förtroendevald eller har en ledande befattning i en upphandlande organisation har en viktig roll som beslutsfattare i att förbereda din organisation för kriser och skapa förutsättningar att upphandla leverantörsavtal som gör verksamheter bättre rustade. Sakkunnig Monica från UHM berättar. Samhället måste fungera även vid störningar som olyckor, kriser och krig. Det gör att vissa verksamheter är viktigare än andra. De är samhällsviktiga och ska säkerställa och upprätthålla viktiga samhällsfunktioner. Exempelvis inom energiförsörjning, livsmedelsförsörjning, hälsa, vård och omsorg eller information och kommunikation. Offentliga organisationer som har en välutvecklad strategisk syn på upphandling har i allmänhet bättre förutsättningar att hantera kriser. Först och främst behöver du som beslutsfattare se till att det finns tydliga riktlinjer och styrdokument på plats för att få med krisberedskapsaspekter vid upphandling och inköp. Men också att det finns tid, resurser och rutiner för de som ska göra det operativa arbetet. Även förutsättningar för samarbete mellan olika nyckelroller och funktioner behövs. För att underlätta det här arbetet har vi tagit fram ett praktiskt webbstöd för just dig i rollen som beslutsfattare. Här förklarar vi viktiga steg i en inköpsprocess, lyfter frågor som behöver besvaras och vad du behöver tänka på för att säkerställa att upphandlingar gör samhällsviktiga verksamheter bättre rustade för kris. Text. Besök vår webbplats med verktyget, stöd och tips. upphandlingsmyndigheten.se